Ja, det var en speciell match för oss det här. Vi hade ju tänkt från början att göra vårt försvarsspel högt upp och ligga med hög press som vi har gjort de tidigare matcherna. Det är det vi är bäst på egentligen, men märkte ganska snabbt att assyriska smittbackar låg väldigt lågt ner i uppspelsfas och vi ändrade taktik ganska så snabbt omgående och valde istället att spela med ett jättelågt försvarsspel och killarna ska ha eloge för att de klarar av att ställa om så mentalt och även att de klarar av det taktiska om man säger så. Så vi spelade ett väldigt lågt försvarsspel och får ju till väldigt bra omställningsspel i första halvlek. Vi har ju förutom målet så har vi ett friläge från Issa Badji och sen har vi ett friläge från Fuad Hussein innan blir neddragen. Sen om det är straff eller inte, det kan inte jag säga, men likväl så var det ett friläge. Så vi är jättenöjda med vår första halvlek. Andra halvlek så orkar vi inte. Assyriska är klart bättre än oss i andra. Men jag tänker inte sitta här och be om ursäkt, jag har gjort det tillräckligt. Så att jag tycker att du var värd att vinna då. Tack så mycket, Lasse. Varsågod, Göran. Ja, vad ska man säga? Lika nöjd som Lars är, så lika missnöjd får jag nog vara med första halvlek framför allt. Som vi ger bort, tänker jag säga, nästan. Vi är inte på tårna från början, vi går bort oss och vi... Jag tror vi någonstans känner att vi är skickligare, men det kräver också att man är 100% fokuserad och gör jobbet, och det känner jag inte att vi gör i första halvlek. Trots det så när vi har bollen så vi skapar en del chanser, tycker jag, som vi kanske borde ha fått utdelning på. Andra halvlek så börjar vi bra första 20-25 kanske eller någonting, och sen saknar vi det sista trycket i slutfasen på matchen, så vi kan inte riktigt få det här dominanta trycket som vi borde kunna få när vi trycker ner oss så långt i banan och kanske flytta upp positionen lite bättre och vinna lite mer andra boll. Men över hela matchen så känns det som att vi gör en halvrisig insats.